Jag ska lösa ekvationen. Tåan före den här parentesen, det är ju multiplikation. Så jag multiplicerar båda termerna i parentesen med 2 så får jag 2 gånger x, det blir 2x. Två 2 två gånger 1, det blir 2. Minustecknet låter jag så kvar, och parentesen, och så multiplicerar jag in en vanlig femma i parentesen. 5 gånger x, det är 5x. Och 5 gånger 3, det är minus 15. Sådär. Och det här är lika med 5. Så här har jag 2x plus 2 minustecken för en parentes. Ta bort parentesen. byter alla tecken. Så minus 5x plus 15. Och det här är lika med 5. Så jag har 2x subtraherat med 5x. Det blir minus 3 stycken x. 2 plus 15 det är 17. Det här är lika med 5. Sen så vill jag gärna att xet är positivt så jag adderar 3x på båda sidorna. Så får jag 17 är lika med 5 adderat med 3 stycken x. Subtraherar 5 för nu vill jag få xet ensamt. Så då får jag 12 är lika med 3 stycken x. Dividerar båda sidorna med 3 så får jag 4 är lika med x. Och så skriver jag om det på det här sättet. X är lika med 4.